Välkomna till Riks, mitt namn är Rickard Sörman och jag sitter här med min kollega Elias Norgren och vi har läst nu på morgonen, Elias, en artikel i Dagens Nyheter om det här projektet med den svensk kulturkanon. Precis. Och det är ju då en lång intervju med professor Lars Trägård som då har utsetts utsett som ansvarig för det här. Och det här är väl ett projekt som har initierats av Sverigedemokraterna. Precis. Och Det var en del av tid och avtalet också, det var någonting man fick igenom i Tidöavtalet ja. om jag inte minns fel. faktiskt. Jo Nej men det stämmer, det står mot slutet tror jag att man ska få fram en svensk kultur kanon för att stärka medvetenheten om vår svenska kultur och för att stärka den svenska gemenskapen. Men vi blev ganska bedrövade när vi läste det här. Precis. Det här är ju en person då som Lars Teggård, han som mm. leder den här kanonkommittén så att säga, han är ordförande ja. för den. Mm. Han har ju bevisligen en hel del ganska lustiga idéer som jag tycker kan gå lite grann i strid mot vad Sverigedemokraterna troligen avsåg när de ville skapa en kulturkanon. Det är väl lite grann det man får räkna med när man utser statliga utredare. De är ju inte politiker, de har ju en annan så att säga, professionell utgångspunkt. Och Det kan man ju naturligtvis ifrågasätta i det här fallet. Ja, men här verkar, för han talar ju också flera gånger om att han själv på något sätt kommer leverera någonting som politikerna inte räknar med ska komma. Mm. Lite paradoxalt nog. Och det märkliga är ju här ändå, alltså det finns flera saker, men själva kärnpunkten som vi kommer in på, det är ju det här att han verkar ju inte vilja göra en svensk kulturkamera till någon form av fastställd lista eller någon form av ett antal texter som vi skulle kunna identifiera som typiskt svenska mm. som har liksom grundat och format vår nationalitet, vår kultur. Någonting där det svenska sinnet, svenska sättet att vara återspeglas utan det här blir någonting helt annat. Alltså om någonting så tycker jag faktiskt han gör lite grann narr av någonting som man skulle kunna säga är det svenska sättet att vara, att leva och så vidare. Han ja. ser lite grann ner på svensk kultur. Han önskar att det var mer som USA där han ja. då har levt i 40 år. Just det. Om vi tar bara lite Innan vi kommer in på det här och vi är alltså väldigt kritiska kan vi säga på en gång här Vi kan väl ta lite artikelns utformning för den är så tidstypisk Dagens Nyheter De har ju börjat göra långa intervjuer med en mängd fotografier också. Mm. Det är så här livsstilsreportage mm. Och det återkommande temat här är ju mat, alkohol, droger hippiekultur och individualism. Ja, jag reagerar mycket på det. Det börjar ju bland annat med att han sköljer ner en bit, bit viltkött med ett glas rutt och ja, just det. ska måla fram en bild av hans personlighet på något sätt ja. som jag tycker kan vara ganska onödig om man ska prata om själva hans politiska gärning eller hans tjänstemannagärning ja. man ska kalla det, i kanonframställandet. Men mm. det är så han, fr det han framstår ju som en udda hippie ja. och det får man väl vara i och för sig men det, det, det blir också så här att han har ju bott i USA i 40 år. Mm. Han talar ingenting om sina svenska rötter om sin kärlek till den svenska kulturen. Mm. Om hur han påverkades när han var liten av vad det nu skulle kunna tänkas vara första gången jag läste Strindberg eller, eller hörde någon liksom typisk svensk musik eller upplevde den svenska naturen och fick lära mig om den svenska folktron. Ingenting! Han, han kallar sig till och med för kulturell eh, analfabet. Just det. Eller litterär Någonting i den stilen. Någonting sånt var det, ja. Så det är något som, alltså han har ju bevisligen inte den, det, för, det förhållandet till svenska kulturen som man kanske vill Nej. ha i det här sammanhanget. Verkligen. Och jag tror så här, för att vad han verkar vara inne på mycket det är det att det här med att det som håller samman ett land, det är medborgarskapet. Mm. Det verkar ju vara hans idé. Och att han är ju flera gånger här alltså eh, upp Öppet nedlåtande mot Sverigedemokrater. Mm. Och det tycker jag för min del är ett tecken på intellektuell svaghet idag och karaktärssvaghet. Att man faller in i det här grupptänkandet att Sverigedemokraterna, det är fortfarande den där främmande fågeln som man alltid kan pissa på. Ursäkta det grova ordet. Han är ju inte helt alltså totalt orättvis i det här sammanhanget. Dock, för han säger ju också att han ser ner på mångkulturell ideologi. Han, kallar det, ja, det han skriver att alltså. politikerna har låtit idén om ett mångkulturellt samhälle bli över ideologi. och det är något som han är kritisk till. Ja. Men det verkar också vara hela motivet till att han ens vill arbeta med kulturkanon. Just för att han vill motverka den här mångkulturalismen som politiken har stått för. Men han vill ju inte verka för en sund nationalism heller. Nej. Å andra sidan. Mm. Utan han, vill, han har ju någon form av amerikansk bild av det hela. Att, han vill inte, han inte vill att folk ska identifiera sig efter sin etnicitet, utan, ja, utan av medborgarskapet ja. som du var inne på. Och där är det väl så att det här med identitet, kultur Nationalitet, det är komplexa saker Och det finns ju olika rörelser här i tillvaron Dels så finns det då det här med att man inom ett land har ett samhällskontrakt som man så gärna pratar om flera gånger tror jag Vi kommer överens, vi har regler, vi har lagar, du må, det är skolplikt, du kanske måste göra värnplikt Men du får också någonting av staten och vi har en gemenskap Det är en verklighet Men det finns en verklighet till och det är historia och ursprung mm. Och Om man bara låtsas som att den inte finns mm. då är man... Det är, det är, alltså man utelämnar en stor del av vår mänskliga verklighet. Mm. Det är faktiskt så. Och det där har ju blivit så fult att tala om i Sverige eftersom vi är så fruktansvärt rädda att tala om att det finns skillnad mellan det svenska och det icke-svenska. Mm. Och att det eventuellt också till och med skulle kunna tänkas finnas någon etnisk dimension i det hela. Precis. Och det är klart att det någonstans också finns det även om den inte alltid är avgörande. Mm. De tar ju alltid sin, Deras år noll, så att säga, när samhället började grundas mer eller mindre, det verkar ju vara de här liberala teorierna om just medborgarskapet. Just det. Kanske rent av de här så kallade FNs deklarationer om mänskliga rättigheter. Ja. Någonstans det, de här universella idéerna man tar avstamp i. Man vill inte kännas vid tidigare historia och hur den påverkar människor, hur de identifierar sig med sitt samhälle idag. Ja. Man vill inte ha det, man vill bara ha det här strikt principiella att du ska förhålla dig till de här reglerna och då är du svensk. ungefär. Mm. Och vad man heller inte vill tala om det är ju till exempel då bero, betydelsen av vilka människor det är som bor i ett land. Mm. För han, han verkar ju ha sysslat med tillit här och han höll väl på med någon forskning om tillit. Och han verkar ju idealisera lite grann. Jag har inte direkt något belägg för det men det är min känsla. Det här tidigare svenska tillitssamhället då mm. där vi litade på varandra och man inte låste sommarstugan och så vidare. okej, okay, men vad vad uppstår det ur? Mm, uppstår det ur ingenting eller? Mm. Ett, ett samhällskontrakt menar han? Ja, just det. Men vad uppstår det samhällskontraktet ur då? Ja, det vill de inte prata om. Nej, det vill de inte prata om. Han, han, Hur kommer det han... sig att vi har i västvärlden, i de eh, protestantiska länderna i Västeuropa har varit så bra på att skapa de här, eh, de här samhällskontrakten? Mm. Det, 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 det nämner man ju inte heller. Och hur skulle man kunna återskapa den gemenskapen och tilliten när det, när det inte längre är så att vi har en rejäl och stabil majoritet av svenskar i Sverige? Mm. Han styr sig lite grann över etnisk nationalism. Han två sverigedemokrater och sett dem i debatt med två stycken samer ungefär och att han skulle vara road av resultatet men han tycker att båda, eh, båda former av liksom, etnisk nationalism vare sig den är mångkulturell mm. eller den är liksom, etnonationell, man ska säga. Just det att det är, det är något som man tar avstånd från helt enkelt. Så han ja. har ju uppenbarligen helt missat den här dimensionen mm. som är helt avgörande för västerländska samhällen vågar jag påstå. Ja. Och där är det ju så då idag om man ska försöka vara autentisk och ärlig då är det så att om man diskuterar då det här med ursprung och, och eh, majoritetssamhälle och om man till och med vågar nämna etnicitet, samerna gör det så det kan vi mm. svenskar också göra det. Då är det så att då är man alltid svaret skyldig. Mm. Då måste du börja argumentera och förklara. Definiera svenskhet, vem kan göra det på stående fot? Ingen. Ja, och man kan också avfärda sådana eh, saker. Han säger att han tycker illa om SDs etniska nationalism eh, utan att behöva försvara det. Mm. Du behöver aldrig försvara varför du tycker illa om SD. Precis, det är utgångspunkten. Också. Det är utgångspunkten, ja. Eh, och det är så det har varit i Sverige till exempel. Man får, är man emot invandring får man försvara det. Är man för invandring behöver man inte försvara det. Nej. Det finns inga moraliska problem. Det, det är ju när den dag som det vänder Precis. som det verkligen får ett riktigt paradigmskifte. Precis. Men det blir ju inte där än. Han får aldrig några frågor egentligen om han verkligen är rätt person att leda det här. Nej. Alltså han han hänvisar hela tiden till att han, han fick rungande applåder, han fick väldigt stort stöd av kulturpolitikerna i, det här, i kulturutskottet eller vad det nu var för någonting, i riksdagen. Mm. Och jag undrar verkligen hur det mötet gick till, om Sverigedemokraterna verkligen kunde ställa sig bakom de här idéerna som han presenterade då. Mm. Uh, han hade ju alltså tagit avstånd från listor av böcker och verk och sådana saker som skulle kunna vara en kulturkanon. Det är egentligen lite grann vad en kanon borde vara, ja, visst. kan Självklart. man nästan liksom Um... Men då är det så hemskt att den så, det exkluderar ju. Ja. Och det polariserar. Mm. Och vi svenskar, vi måste alltså acceptera att vi kan inte längre göra en lista, och den kan ju vara omfattande, öververk som på något sätt har gjort oss till de vi är, mm. eller som vi har gjort upp för att återspegla någonting. Och där kan man ändå påpeka att vi har idag två starka, en, en stark konflikt i Mellanöstern mellan två urstarka kulturer. Mm. Dels den muslimska eh, som, som är, alltså den har varit ungefär densamma i 1500 år och den är på frammarsch. Mm. Den är urstark. Sen har vi den judiska kulturen som har överlevt en fullständig diaspora. Mm. Förföljelser, inget hemland. De klarar sig i alla fall. Mm. Vad har de här två kulturerna gemensamt? En skriftlig kanon. En skriftlig kanon, ja. Bevarad genom tusentals år. Ja. Den har inte varit inkluderande. Den har varit väldigt exkluderande. Exkluderande. Extremt exkluderande. Nu har ju inte vi någon sådan religiös skrift i Sverige. Vi har ingen egen religion. Men det är inte så att det är negativt för ett folk, för en kultur att kunna vila i en skrift, i en kanon, i en samling skrifter eh, Toran, och Gamla Testamentet är en samlingskrifter, utan det är en styrka Ja, och det är något som jag tycker blir lite uppenbart här också, för det finns ju, de nämner ju den här Marlene Eskander från läsfrämjarinstitutet. Hon sitter alltså i den här kanonkommittén tillsammans då under, med, med Lars, Lars Teggård. Teggård. Mm. och Hon hänvisar ju då till Gilgamesh eposet som ju då är ett gammalt litterärt verk från Mesopotamien. Den tillhör hennes folk, så att säga assyrierna. Från 2000 före Kristus. Precis. så Det är en gammal kanon kan man ju säga i någon mening. Ja, för världslitteraturen och för det syriska ja, i för syriska folket. Självklart. och Det är det hon menar, att den här kanonen som svensk som tidigare regeringen nu ska ta fram, den måste inkludera min svenskhet också. Så då menar det. hon att hennes assyriska arv måste ta plats i den svenska kulturkanon. Vad mm. alltså, tycker vi om det? Ja, alltså jag kan ju anser, det faller väl lite grann i linje med vad Lars Teggård kanske skulle vilja. Men det är inte i linje med vad en kulturkanon egentligen bör vara om Nej. den ska samla svenska verk. för Det är ju inte ett svenskt verk. Nej. Nu försöker de ändra. Nu använder de kulturen snarare som ett verktyg för att ändra den svenska Ja. kulturen. Alltså att att ja, nu är det här en del av det, därför att nu står det fast i kulturkanon mm. att, asyriska, att den assyriska eposen Gilgamesh har en mm. plats i svenska kulturen. Alltså ja. det är ju Subversion av den svenska kulturen. Ja, verkligen. Men Då kan ju alla bildade litteraturvetare säga att Homeros ska ingå i den svenska kulturkanon också. Då. Mm. Om de har läst Homeros och påverkats av det. Och det. Varför inte bibeln? Och bibeln, ja. Och det ingår ju kanske i en västerländsk kulturkanon. Mm. Men om vi ska ha en svensk kulturkanon då är det naturligtvis rimligt att vi har svenska skrifter. Ja. Eh, och eh, om vi då ska börja inkludera både Homeros och det där eposet eh, Gil vad heter? Gil Gilgamesh. Gilgamesh från Syrien. Ja, men det är samma sak som att säga att vi finns inte. Ja, precis. Vi är öppet. Vi är upp. Alla kan komma hit, ta med sig sin egen kultur och säga att vi är lika mycket svenskar som er. Ja. Vårt land, att de kan komma hit som parasiter, ta del av våra institutioner, komma in i svenska akademin, in på våra svenska universitet, få svensk medborgarskap. Men de accepterar inte vår svenskhet. Mm. Det är ett parasitärt beteende, ja, vågar verkligen. jag påstå. Absolut. Ja. Okay. Det, är, och det är hårda ord, men det här är viktiga saker. Ja, och en det, det ställer faktiskt en ganska viktig fråga här. också, okay. tycker jag. Vilka verk kan anses vara svenska i en värld där konstnärer och publik inte känner några gränser? Just det. Och det tycker jag är ganska viktigt därför att nu lever vi i 2010-talet, det är inte längre. 2020-talet. 2020-talet och vi lever i en enormt globaliserad, som man kallar ja, en digitaliserad absolut. värld. Och det känns som att det här projektet med en kulturkanon, den har ju någonstans sina förebilder i 1800-talets... Man samlar ju olika verk. Då. Ja, det är nationalromantikens scen. Nationalromantikens det är. olika uppsamlande av olika litterära verk på i folksägner och sådana saker. Det var kanske bara möjligt egentligen i den tiden. Mm. Någonstans. Att den här idén om att, man ska ha, det går att ha, om att det går att ha en kulturkanon kanske någonstans är en förlegad idé. Jo, men det behöver inte vara det. För Nationalromantiken under 1800-talet, den uppstod väl om man förenklar som en reaktion på upplysningen som ju var universell, mm. 1700-talet. Eh, på de här stora industrialiseringen kanske, mm. moderniseringen, urbaniseringen. Då fick man det här romantiken, intresset för historia. Europa återupptäckte medeltiden och så där. Eh, och vi började liksom ha, uh, uh, beskriva våra runstenar. Det där kan vi väl göra en gång till? Problemet? Jag säger bara att på den tiden så hade ju en kulturkanon, alltså en sån skrift som har getts ut av regeringen exempelvis, den hade mm. i så fall en väldigt stor betydelse. Ja. I dagens samhälle skulle ingen bry sig om en kulturkanon som regeringen ger ut. Och det betyder att verken som ingår där, ingen skulle egentligen ta del av dem. Det blir bara någonting som regeringen mm. har som en lista mm. någonstans. Ja. Folk kommer fortsätta konsumera sin egna kultur oavsett. Ja, just det, o, för det är så enkelt idag. Ja, för Det är mycket enklare nu mm. än vad det var på 1800-talet. Mm. På 1800-talet kanske man inte visste hur man skulle sålla bland andra böcker och allting mm. som fanns. Men frågan är, för nu börjar vi komma in på det riktigt intressanta här, nämligen de problem som vi har skaffat oss i Sverige. Om vi ska ha en riktig svensk kulturkanon, det som vi menar, svenska texter, ska den då få prägla svensk skola till exempel. För det kan ju vara en plats där det skulle kunna fylla en funktion. Mm. Lärare ska liksom ta ett antal texter eh, och säga då till, även i skolor med en majoritet av muslimska elever, mm. en stor majoritet. Nej Men det är det här ni ska läsa. Mm. För vi är i Sverige. Mm. Det är ju det som är tanken från Sverigedemokraterna antar jag. Att man ska helt enkelt försvenska de människor som bor i Sverige. Mm. De ska åtminstone få en kontakt med det här. Mm. Vågar det svenska samhället ta det steget? Mm. Och är det svenska samhället berett att ta det steget? Uppenbarligen inte. Inte om vi utgår från det här. Nej, inte om man tillsätter Nej. den här personen som bevisar att den är väldigt gränslös så som ja. han lever. Han är väldigt rotlös, han har i USA i flera år. Jajamän. Han dyrkar medborgarskapet och samhällskontraktet mer än han dyrkar de etniska samtillhörigheterna ja. och den historien och sånt. Mm. Så det... Och vi ser hur andra då kommer in i arbetet och börjar parasitera på det och säga att ja. jo, men min svenskhet ska också finnas med. Ja. Och då blir det ju naturligtvis total mellanmjölk. Ja. Det, eller det blir ju ingenting. Precis. Då kommer det ju ha mynnat ut ingenting och Nej. det är ju samtidigt en del av tidavtalet så då får man ju se att en del av tidavtalet har i princip slösats bort. Ja, om det nu något... blir så här. Ja. Jag uppmanar härmed, det säger jag som eh, o, mer, ganska i alla fall, oberoende, det kan ju diskuteras, eh, riksfinansieras alltså delvis av Sverigedemokraterna. Eller jag uppmanar Sven sverigedemokratiska ledamöter i kulturutskottet att läsa den här artikeln och att fundera över om det var det här man hade tänkt sig. Han kallar ju sverigedemokrater för jävla vettvilling, indirekt. Han, det, då, en, ja, förlåt. Han, han, han beskriver sig själv som en kosmopolit som så närmare Foucault, mm. franska filosofen, postmoderna ja. filosofen och genusvetenskap än SDs kulturförening Gimle, ja. som ju då är liksom nationalkonservativ ja. till sin anda. Mm. Och Han menar ju då att människor som skulle, som skulle utgå från någon form av exkluderande kanon mm. grundad i nationella, nationalkonservativa principer, mm. som SD kanske vill ha, ja. de är en jävla ja, citat där. Ja. Han är glad att han fick det här uppdraget så att mm. ingen annan kunde det. Så att inte någon jävla vettvilling skulle få den. Mm. Det är så han uttrycker sig om människor då som snarare skulle betona det svenska mm. eh, och Visst. kanske göra listor och så vidare. Men vad är det som är så galet med det där? Men, menar, vad, vad är, ja, och Han säger ju själv att han inte riktigt vet vad slutprodukten ska bli. Mm. Man undrar ju vad det är han vill få fram. Alltså. Ja, ja. Uh, för om det blir så här, jo men det är vår tillit och det är vår medborgartanke. Okej, okay, men vad är då skillnaden mellan det svenska och det, och det brittiska, mm. det tyska, ja, och det norska? Ja. allt blir el, el, bara En, en homogen sörja av globo-homo. Ja, ja, det handlar bara om alla olika intryck som människor mm. konsumerar idag mm. snarare än någonting som ska vara autentiskt och faktiskt ja. baserat i svensk ja, kultur. Ja. För det ska ju naturligtvis vara så att det ska ju återspegla svensk historia, alla konflikter vi har haft mm. Nationalromantiken måste mm. få plats. 1700-talet måste få plats rimligtvis. 1600-talets eh, statsbildning eh, med, med, med liksom stärkandet av den svenska staten måste också få plats här. Mm. Och det har ju ingenting med tillit och liberala värderingar att göra. Nej. Motsatsen snarare. Motsatsen snarare, eller vår religiositet. Mm. Måste också få plats. Och Det här är någonting som Svenska Akademin tog i avstånd från, det som vi nyss beskrev, en ja. auktoritär lista ungefär, ja. av saker som man ska läsa exempelvis mm. i skolan och sånt. Ja. Och Det är den tanken som präglar även Lars Teggård kan jag utgå från. Då? Att han menar att en sån lista skulle vara auktoritär och exkluderande. Just det Därför kan vi inte göra det. Nej. Det rimmar inte med mm. den liberala ideologin. Mm. Och vi har ju fortfarande då det här svenska självskadebeteendet som kanske någonstans grundar sig i något skuldtänkande. Så det borde egentligen en svensk kulturkanon utgå från skulden här om man ska ta med ideologiska begreppen. Mm. Vi får inte hävda vår egen existens. Mm. Vår existens är en synd. Mm. Och då är Sverige ett av 195 länder och cirka på jorden. Vår befolkning utgör väl 1,5 promille tror jag av jordens befolkning. Vi får, där någonstans. Alltså det är ingenting. Nej. Den arabiska kulturen är en koloss jämfört med den svenska kulturen. Mm. Och den ska vara representerad officiellt i Sveriges kulturkanon? Ja eventuellt, då. Det får, vi får ju se det. Men det låter ju så i alla fall. Ja. Jag tror inte att det här är möjligt längre. Nej, jag anser egentligen det här projektet som ganska död, dödfött. Ja. Det finns ju en hel del kritik som har riktats från, från höger ruster, just för att den, att den kulturkanon som den skulle formuleras idag med mm. dagens samhällsklimat, den skulle bli väldigt vänstervinklad. Den skulle ja. bli väldigt mångkulturellt färgad mm. på det här sättet. Och jag tror att de faktiskt kommer få rätt ja. i det. Det kan vara så att Sverige är inte moget för att ta det här klivet där man säger det finns gränser för vad som är svenskt. Mm. En svensk kulturkanon ska vara exkluderande. Precis. För är den inte det, då finns det inga gränser för vilka vi är, vilka vi kan vara. Och då finns vi inte. Ja, exakt. Vi är inte mogna för det än. Och titta på Israel, judarna och araberna. De har kanoniska texter. Och det är det som är deras styrka, bland annat. Ja, någonting mer om detta? Nej, Nej. kan vi bara konstatera att svenskarna behöver egentligen uppfinna någon form av ny kultur i det här sammanhanget. Om om man ska se till någonting som vi verkligen, man verkligen kan samlas kring som mm. en folkgrupp. Mm. Något sånt verkar inte finnas idag och ingen verkar Nej. vilja ta det i anspråk heller. Nej. Och Problemet här är ju att vi har ju gjort Sverige till ett land där vi inte kan enas mm. kring en gemenskap. För muslimerna, de kommer aldrig sätta svensk kultur före Koranen. Mm. Och det gör de rätt i. Jag förstår dem. Mm. De gör helt rätt i det. De har levt 1500 år tack vare Koranen. Om de ska bygga sin tillvaro på det här mm. då kommer de försvinna på en generation. Ja, men det är så. Jaja. Så att de gör rätt i det. Men vi måste också göra samma sak. Mm. Och det kommer inte än i alla fall så kommer det inte göras av svenska staten. Utan det får vi svenskar göra själva. Mm. Alla svenskar som vill att Sverige ska överleva svenskheten ska överleva som kultur, som identitet som ande i världen får själva underhålla vår svenskhet för vår stat kommer inte hjälpa oss. Precis så är det. Ja, det är så det är. Okej, vi slutar på de orden. Ha det bra, vi hörs vidare. Tack!